Vart ni vet så kommer den här jubelidioten nu säga att det är avsnitt 63, men det är egentligen avsnitt 64. Varsågoda. Då är vi här igen. Veckans avsnitt av Hibs-podden med mig Niklas Andersson. Med Marcus Pontesson. Spelas in en torsdag. Det måste vara första gången någonsin man kan. Ja, det skulle vi väl kunna säga att det är, va. Det blir en utrejare den här veckan. Vi har ju, hade ju derby tisdags, måndagen hann vi inte en dum dag måndag, va? Både för dig och mig. Ja, både måndag och tisdag är dumma dagar. Ja, egentligen. Men jag vet inte fan, vi tisdagar har vi försökt att lagt upp på. Ja, vi sliter fortfarande lite grann med rutiner, men vi hoppas väl att man längre fram ska kunna känna att man får sin podd på onsdagen. Nu var du iväg och kollade på lite innebandy igår. Det blev ingenting. Nej, jag var ju och kollade på Skoal Arvika derbyt. Men det kan vi väl ta sen. Ja, precis. När vi går och in. Vi har spelat tisdagen så det inte blev någon riktig rytm. Men Lesjö hemma. Mm. Ett tufft lag att möta. Man får slänga sig på och släppa in mycket mål, vad det vi sa. Ja, vi har faktiskt pratat väldigt mycket om just att vi måste göra, det räcker inte att göra 5 idag, grabbar. Vi måste göra 10, för Lesjö gör alltid minst 8. Ja, exakt. Så gick tugget. Men så blir det ju inte. Med 8-1 som det blev. Och nej, fy fan, det var oförskämt jävla stabilt, måste jag säga. Ja, ja, exakt. Men det är som när vi går in för 3, vi leder ju faktiskt bara med 3-0 efter 2 perioder. Ja, så resultatmässigt så är det faktiskt relativt jämnt. Men det kändes ju ändå inte som att annars när man leder mot ett lag med 3-0, så, eller 3 baller överhuvudtaget, så känns det ju mer ostabilt. Nu var det ju, nu kändes det som att fan, vi har så bra koll på grejerna, vi visste vad de skulle göra, visst, de har några skott och det sköt lite här och var ifrån. Nordström trampar ju in någon gång, ja. Lurar ut någon vänsterback lite långt så här då och då, ja. Dig bland annat. Nej, aldrig. Nej. Anton blev tillsagd en gång, för Anton var sugen på att gå ut och nypa bollen där, men vi sa att så pass rutinerad han, så han kommer båga in och trycka dit. Men han stod väl och skrek till bänken i slutet att jag är gammal. Alltså. Han tycker vi tugga mot honom också, och det kan jag köpa. Vi var enaka mot honom på slutet. Oh my god, ja. Och det bör man kanske inte vara när man leder mot det. Nej, men de hade väldigt få vapen i tisdags. Dessutom, det du nämner med det här, att ligga under med 3 och tycka att du är nervös. Och att man kan tappa. Jo, absolut, men det är skillnad också. Så att man leder med 8-5. Jag sa just det. Bägge lagen har gjort ungefär lika mycket mål. Men nu, det är en jävla skillnad på 3-0 och på 8-5. Ja, jag sa just det efter matchen. Men fan vad jag pratade med. Att, ja, men just som du säger. Alltså, visst har vi lite med 7-4. Så det kändes lite jobbigare. Men just med att man inte har släppt in ett enda mål. Så känns det ju ändå stabilt. Och plus att det var ju inte så att Lesjö radade upp ramträffar och missfriläge och sådana grejer. Det var ju stabilt. Simon var stabil i mål. Det spelade stabilt försvarsspel och så gjorde vi mål på chanser. Det var väl inte världens roligaste derby. Det var ju ingenting mot Arvika liksom, om man jämför matcher. Tycker inte jag. Men det är ju kul för publiken att se att vi gör mycket mål ändå. Ja, vi är så pass mycket bättre också. Man kan inte förvänta sig att det ska bli hur grinig som helst. För det vore ett svaghetstecken av oss om det hade blivit för mycket känslor i den här matchen, för att vi hade så pass bra kontroll. Jag förstår att det kan låta arrogant och det sitter och säger att vi är så pass mycket bättre, och att vi förra veckan satt och sa att vi är så pass mycket bättre tränade, men de här två matcherna har det ändå känts som att vi hade väldigt, väldigt bra kontroll. Och mot det kan man väl väga att nu kommer vi förmodligen spela ett par matcher på rad där vi inte alls känner att vi kanske är i förarsätet och är klart bättre. Nej, vi kan ju i alla fall inte utgå från att vi är så mycket bättre tränade, varken Kumla eller Lockerud som vi har nu i 2 närmast matcher då. Nej. Så just den stolen kanske man inte har att falla tillbaka på. Men som man, ja, jag vet inte vad man ska säga om själva den här matchen. Det var en stabil insats, vi gjorde en bra match. Kul med mål, kul med mycket publik, 418 va? Mm. Och det är ju ändå bra, mitt i vecka. Definitivt. Och visst, det var en del från Filipstad där, men man känner ändå nu att ja, men nu går folk kontinuerligt och kollar på matcherna, för att vi spelar bra innebandy, vi vinner matcher och det är roligt att komma och kolla, jämför man med i fjol.
när vi startar jävligt sekt på åren innan, så får man ju slita som fan på våren för att lura hit dem. Ja, men så är det. Det är ju kresa. Det ska ingen ta ifrån. Mår det PP igen? Ja, smalat är 19 sekunder i PP. Ja, det är kort. Lite tungt i PP i början på säsongen. Ja. Men det har väl lossnat lite grann nu. Och inget mål insläppt 5 mot 5. Det är bra. Också bra. Så ja, men det finns mycket att plocka med sig som är bra. Du har en del statistik där. Ja, jag har börjat titta mer och mer på den. För nu börjar det finnas lite underlag efter... Efter 8 matcher så kan man faktiskt utläsa en del. Och, men man kan ju säga att powerplay var inte bra. Första 4 matcherna gjorde vi inte ett enda mål i PP. Nej. Samtidigt så var boxplay mycket bättre första matcherna. Då var vi 100% i de 4 första matcherna vi spelade boxplay. Sura, då hade vi inget. Men där var det sämre nu på slutet. Och det märks nu också, tycker jag. Det var jävligt... Det var slarvigt dåliga beslut i boxplay nu när vi släppte in det mot... Läschär. Så det är väl någonting som vi kanske behöver slipa lite grann på. Om vi ska se något område där vi har lite grann att jobba på, så är det väl boxplay till kommande matcher. För nu möter vi Lockerud och Kumla, som har haft ett jävla vass boxplay, eller powerplay tidigare i alla fall. När jag har sett dem. Det har väl Nordström där som har en jävla skytt, och Jimmy Karlsson. Precis, Nordström står väl längst bak och lastar. Nu var det inte han som gjorde mål, tror jag, i powerplay sist mot Lockerud, utan någon av de andra killarna. Men där har de ju vapen i alla fall. Så där får vi definitivt upp. Och i Lockerud ute i helgen så vet vi att... Ja, där finns det mycket skytte. Ja, David Karlsson, Stöckel, Pontén. Ja. De har ju mycket att vara på. Simon Larsson, spelar han PP, tror du? Med ett jävla skött. Han har ju tjat i flera år efter en PP-plats. Har mycket gett den. Vet ej, vi får... Det spörs väl. Det spörs, ja. Kul att du börjar använda en sån ord. Spörs. Ja. Annars, hur känns det? Hur är läget i truppen? Hur känns det nu när vi har kommit en bit in i säsongen? Och precis som man kan utläsa lite grann av statistiken här, så kan man som spelare också känna att man har liksom valt någon typ av väg, och att gruppen har en viss känsla. Nej, men det känns harmoniskt. Vi vet att... Ja, men det är klart att folk vet att vi kan åka på en strykmatch och göra en dålig insats någon gång då och då, men det känns ändå väldigt så här som att, ja, men när vi går in för matcher så känns det som att men vi har alla chanser att vinna varje gång. Det känns, i fjol så kunde man ändå känna vissa, när man mött vissa motstånd och vissa lag, speciellt på hösten i fjol, så kände man ändå som att fan, idag måste allt studs med. Vi ska ha domslut med oss och allting för att vi ska kunna vinna det här på något vis. Men nu känns det så otroligt stabilt i truppen. Vi jag känner också att levererar lite, och... Vad ska jag säga? Vi var begränsade i fjol. Ja, exakt. Säger, allt var tvungen att stämma, för vi hade kanske inte så många olika valmöjligheter inom alla områden. Och mer skadekänsliga. Vi var inte riktigt lika stabila som du säger. Vi kändes inte lika mogna som vi gör nu. Sen har vi en helt annan konkurrenssituation. Det ska man också komma ihåg. Och det har vi pratat om mycket, vi ledare. Vi ska ta ett snack med er killar ikväll också på träningen. Att det är ganska speciella situationer vi ställs inför nu. I och med att vi rullar på 3-5-er har vi gjort de sista matcherna. Och det trivs vi bra med. Vi har luftat bägge målvakterna, låter bägge stått. Och vi är ju i någon typ av situation där det är ju inte de... Det är ju inte alltid de 16 bästa som spelar, utan det är helt omöjligt i och med att man får ta hänsyn till positioner och sådär också, och form och så. Men än så länge, jag tycker ni tacklar det jävligt bra med dels speltiden för er etablerade spelare som har gått ner lite grann, och även de som ligger på gränsen och får sitta någon match här och där. Det här tror jag kommer vara skitbra fram till ett eventuellt playoff sen. Och det är dit vi siktar, det är dit vi vill, och då känns det jävligt bra att ha mycket gubbar igång nu. Ja, men så är det ju. Men det, alltså, allt det där avspeglar sig ju på hur stämningen är i laget generellt. Skulle det vara en... Vi skulle kunna vinna matcher och vi skulle kunna vara duktiga innebandyspelare många då. Alltså. Men skulle lagstämningen vara halvtjaskig och folk var lite småirriterade på varandra och bla bla bla, då skulle det ju inte alls vara lika lätt att göra så som ni gör nu. Och rotera på folk och spela på mycket folk och bla bla bla, för då skulle det ju vara jobbigare. Men det är ju... Det är ju fantastisk stämning, och det har det ju faktiskt alltid varit. Ja, och det är som du säger, att det blir extra viktigt nu när det faktiskt är ett par stycken etablerade, riktigt etablerade spelare som inte har kommit upp i nivå. Jag menar, du har haft
ganska skral poängskörd. Emil Johansson. Ja, det är snabb och vän, nämner vi. 36 poängsmannen. Ja. Har inte inlett säsongen så bra poängmässigt, men han är nöjd ändå. Tack så mycket. Men du och Emil Dava, fan, stod han på 2 plus 1 innan den här matchen. Mm. När han faktiskt hänger 3 plus 2. 3 plus 2, ja. Klubb och Björn gör väl 2 plus 2. Vi är ju en rad spelare där nu mellan typ 7 till 11 eller 10 poäng, tror jag. Vi är ganska många som ligger runt det spannet, och det är ju ändå bra. Och vi har ju ingen i den absoluta poängliga toppen. Det är väl Hedda som är som ligger på 13-14 eller sånt där, ja. Ja, men det känns ändå, vi känns jämnare. Kanske inte samma spets än så länge, men det känns som att den får gärna växa fram vad säsongen lider. Vi behöver inte ha de här. Vi har spetsen. Ja, men vi behöver inte ha de här riktiga liksom hjältarna och supermatchvinnarna. Nej. Riktigt än. Nej, det kommer. Men nej, bra känsla i alla fall. Så vi går igenom serien. Det har ju varit en veckomgång. Även fast Magot intyckte att våra match var en veckomgång då, tydligen. För vi var inte med där. Det tog alla andra matcher utom oss. Ja, ja, men vi har fått lite airtime förut, så det kan inte vara så jävla farligt. Nej. Tillbered Engelköping. Ja. Vad säger man om det? Det är ju som... Det är ett av, no, jag säger så här. Det är ett av lagen som Tillberga... Säg vad du skrev i gruppen. Att det där. Jag sa någonting i stil med att den hade jag inte betalat för att se, eller? Nej. Du skrev i Hipspodden-gruppen på vår Facebook-grupp som vi har. Där vi skickar, du och jag, kille. Att det var väl en kamp om det laget som inte vill ha ball vann. Ja, och det känns ändå som att... Det är den typen av motstånd som Tillberga har absolut, absolut bäst chans att vinna mot. Det är lagen som vanligtvis vill kontra. För nu blir ju förmodligen Köping tvungna att ha boll. Och det är ju Köping sura. Det är sådana lag som Tillberga kommer kunna sno poäng av. Per Ols, Nyfors, de kontringslagen. Mm. Jag är inte förvånad att Tillberga hade svårt mot... svårare mot Läsjö, som ändå inte är ett utpräglat kontringslag, utan som ändå vill klöva fram dem meter på egen plan, eller på egen plan här, alltså, och skjuta från mitten. Mm. De är inte beroende av kontringsspelet på det sättet. De kan ju faktiskt skjuta förbi utan åka på kontring varenda gång. Ingen så här superintressant match i mina ögon, men ett resultat som får den att höja lite på ögonbrynen, samtidigt som man inte jag är inte i chock. Nej, det var inte, men fortfarande så tycker jag ju att Köping, nej, det har, jag vet inte vad Tillberga gjorde för match mot oss, om det var totalt jävla under isen eller vad det handlade om, men det känns som att Köping ska ha en... vart, för de har ju ändå gjort matcher i övrigt, ja. De har krigat sig kvar och hållit matcherna jämna, så där som andra har pratat om, och de har ingen minus 12 på 8 matcher. Det är väl... Ja, jag vet inte. De har väl spelat upp sig på slutet åtminstone. Ja, det måste jag. Men om vi vänder på då. Köping. Mm. Om Köping ska till playoff och till allsvenskan inom några år, då kan de inte hålla på att förlora såna här matcher. Nej, då måste de klara av att bredda sitt register. Då måste de klara av att föra matcher också. Ja, då räcker det inte med att man tar... Alltså, det här tre poängen mot Skoal då, som det är inledd. Mm. Det är alla i andra omgången. Det blir ju lite förlorad helt plötsligt nu. Mm. När de förlorar mot lag som har Tillberga. Det är ju liksom ingen förtjänst alls. Ja, Kumla lockar ut 8-6. Lockar ut spelar väldigt mycket powerplay här, va? 1, 2, 3, 4. Oj, 4. 4 utvisningar på Kumla. Så det är väl någonting som man... Jag vet inte, gör de så mycket mål i och för sig? De gör 1. De gör 1 i PP. De gör bara 1 i PP. Mm. Då slipar de kanske det extra nu på träningen i veckan här. Det gör det nog förmodligen. Jämn match till slut. Däremot så är väl Kumla steg före hela vägen från... Det är psykologiskt mål de får i slutet på första. 19:30. Sen är de, har de 4-1 och 5-1. Lockerud verkar inte ha gjort någon bra andra period. Däremot så ser man ju att det vänder ju jävligt... Eller vänder, men de är ju i princip i kapp. I början på tredje, innan Kumla tar en välbehövlig timeout. Ja du, 6-5. Och så gör 7-5 direkt efter timen. Oj. Jag vet inte, det känns väl som att Kumla och Lockerud spände musklerna. Och Kumla var starkast den här gången.
Vad mycket tror du tär på Mariestad mentalt att de inte slår topplagen? Hur var det i fjol? För nu har de inte slagit Kumla, de lyckades inte slå Skoghall. Ja. De lyckades inte slå Västerås eller egentligen var nära överhuvudtaget i fjol. Nej. Nej, det kan ju vara. Det är klart att det är jobbigt. Känner du när du möter det laga som är där upp, om du ska gå till playoff? Mm. Om man räknar, alltså när man väl är där så kommer du ju möta topplag. Känner du då att du inte har haft någon chans, är väl lite orättvist att säga, men känner du då att du inte har slagit ett topplag och tar det? Det är klart att det är jobbigt att gå in i den. För nu finns sitsen. Det finns ju inga lika bra lag som Västerås såklart i år. Men det känns ändå som att ska man liksom identifiera Lockerud, så är det lite grann som att amen, det är ett bra lag, man saknar den här riktig spetsen. Ja, de saknar spetsen som gör att de liksom vinner mot lag som på pappret är bättre. Mm. Om du förstår vad jag menar. Och sen finns det såklart undantag, men jag kan inte komma på direkt nu att de har liksom gjort någon riktig sån toppmatch, utan de är stabila och jämna och bra, men de behöver vinna några fler matcher mot några bättre motstånd. Nu kommer väl det såklart på lördag mot oss, som ändå får se som ett bra lag, men... Jo, men jag jämför ju liksom ändå inte oss med Skoghall. Nej, absolut inte på pappret. Men det vore ändå ett steg helt rätt riktning om du ser till att okej, okay, är det så att de har bra facit mot de lagen som är i botten på serien, är stabila och bra och jämna, för det tycker jag ändå att lockar du där. Ja. Men att de inte riktigt räcker till, då är det en sån match nu som på lördag som de behöver vinna. Ja, för att ge dem lite mer tandväska alltså. Ja, det säger väl inte för att hänga ut dem här, men om man nu säger att Köping är ett lag som behöver klara av att föra matcher mot sämre motstånd, så är det väl tvärtom med Lockerud. De behöver hitta en extra växel för att verkligen kanske gå lite mer all in och... Ja, men det är lite som du säger, det är sällan man häpnar över ett Lockerud-resultat i positiv bemärkelse. Nej, precis. Ja, det är sällan de liksom... De är stabila, de är jämna, men ja. Det är inte de här... det är sällan att de förlorar. De förlorar inte mot Åmål. De gör inga sådana botten, men de gör inte heller de här liksom supermatcherna. Nej, det var väl i våras då, jämt i slutet där när det skulle avgöras, och den kanske de gjorde här riktigt böttenappar då. Men då hade ju skador och det var sjukdomar. Jag kan inte känna att det var mot lag som de absolut skulle ha slagit. Nej, kanske inte var sura Lillån. Det var Lillån i slutet, och Lillån och de kommer på... Ja, det är klart. De hamnar en poäng ifrån varandra i tabellen till slut. Lillån var ett av de bästa lagen på året. Jag tänker mer på den här sura matchen då de får rövpisk. Får de inte i slutet av för säsongen. Jo, men sura ligger ändå fyra i år. Det är inget dåligt lag heller. Nej. Jag tänkte mer resultatet. Det var väl rätt mycket, va? Sura är ju tvärtom mot vad lockar det där. Sura är ett gäng som kan förlora mot precis vad som helst och vinna mot precis vad som helst. De slog ju Per Ols. Ja. 9-2. Borta. Ja. Jag känner ändå, det är... Ruskigt imponerande. Ja, det är ett styrkebesked som inte är någonting värt nästa helg. Nej, inte för det. Nej. Nej, det är inte direkt så. Det känns som att vi tar med oss det här spelet, gubbar. Så känns det inte som att det skiter det i. Nej, det är fullständigt lotteri, det är tombola. Men Alexander Sluge, nu leder han poängligan. Ja, det är helt jävla fantastiskt. På 11 assist. Ja, han är kung. Han gör vad fan han vill och han är bäst i serien bakom mål. Och det ska fan ingen gå om någon gång. Jag sa faktiskt till killar och sa det här igår. Är vi det enda laget som tar sura på så stort allvar så att vi går in när vi möter sura, så känns det som att nu jävlar möter vi Arvika. Det är årets match, sura borta. Ja, men lite så känns det som. Vissa tar inte sura på allvar. Nej. På något vis. Och då blir det sån här resultat. Det som är bra för oss mot sura, det är att vi kan använda liksom fjolårets match genomgång. Ja, men liksom, vi har ju kört samma genomgång i tre år nu. Vad fan. Ja, men det är ju för att vi har åkt på det här riktigt törskra mot sura tidigare säsonger. Där vi känner att vi är mycket bättre men förlorar ändå. Och då måste det ju vara någonting vi gör fel. Vi är mycket bättre men förlorar ändå. Vi har duktig hybris ibland. Nej, men så är det ju. Alltså, jag kommer ihåg matchen vi gör...
Hemma mot dem. Hemma mot dem, ja exakt. Då, när vi släpper in 8 mål från bakom mål. Bakom kassen, och då står det chippen in. Vi har ju matchen hela, hela matchen, då har vi bara lugn. Men det gör ändå 8 mål. De gör 8 assist bakom kassen. Ja exakt, vi förlorar med 8-7. Och det är liksom det som bränner sig kvar. Men sen dess har vi väl gått rätt bra mot dem. Så, nej. Ja, vi tar oss vidare då. Skoal Arvika, den jag var koll på. Den var ni såg. Mm. Hur var den? Haspi. Skoghall, det kändes mer som att Skoghall skulle gå ut och, ingen kritik och så, men det kändes ändå som att Skoghall skulle gå ut och visa att vi är så jävla mycket bättre. Vi tänker och mörda er. Är du med? Mm. Och försökte spela till Frejde innebandy faktiskt, back in team så mycket och försökt med mycket diagonaler och crosspass och grejer, och det straffar sig ju, för Arvika är jävligt duktig framåt. Och det får ingen glömma. Även fast det ligger lite efter i serien nu, så har det en otrolig anfallskapacitet. Och jag vet inte, det kändes som att, jag vet inte, Skoal hade den respekten. Så det blir ju straffad, Skoal, gång på gång. Och när den tredje perioden börjar, då Gustav Alisson gör 3-5, så kunde faktiskt Arvika ha gjort både 6-3 och 7-3 och 8-3, kändes det som. Ja, det var riktigt jävla bra läge som det brann gång på gång. För när Skoal skulle gå upp och börja jag då efter 3-5, så släppte det till en himla mycket läge bakåt. Det kändes som att det inte visst hur de skulle hitta den här. Hur är de på att kliva fram och jaga? Hur är de på att sätta högt press, Skoal? Hur är de på att vinna tillbaks boll tidigt? Jag vet inte. Det är ju det, alltså, det är för att de kommer ju sällan i matcher så. Ja. Men när vi hamnar rätt ofta i sån, ofta, men ja, men då och då hamnar vi i sån läge att vi är tvungna att börja jaga och stress och få in några mål framåt. Så vi är ju ändå van med den grejen att även fast du jagar framåt och ska ju mål, så måste du ändå tänka på ett visst sätt bakåt för att inte släppa till så mycket. Men ja, men det är klart att det generellt sett så blir det ju mer bakåt om du jagar. Men det här var liksom väldigt mycket, och det fanns liksom ingen tank på markering eller plocka upp någon gubbe. Eller... Kanske var en nyttig match för det, skolan, tror jag. Det tror jag absolut. Det lyckas ju till slut att hämta ikapp då och gör 5-5 med 45 sekunder kvar där av Albin Englö. Ja, det såg jag en kort klipp på. Nej, jag hörde väl lite grann från Skoghall håll att de var inte nöjda med sin egen insats. De sa att Arvika var bra och vi var dåliga. Ja, jo, men det märktes ju. Det var ju skillnad på Arvika mot när vi mötte den. Kicken var tillbaka. Jämfört med nu. Ja, Kicken var tillbaka. Han spelade inte kontinuerligt. Nej. Han gjorde några byt då och då. Och i tredje perioden tror jag faktiskt att han går in och spelar varannat. Mm. Han såg okej ut. Lite ringröstig, men det är väl klart som fan att han är. Om han har suttit och vilat några veckor. Arvidsson tillbaka. Mm. Var det Arvidsson-effekten eller Kicken-effekten? Nej, men jag vet inte. Det kändes lite Arvidsson-effekten. För det fanns en pondus och en jävla inställning i Arvika som inte har funnits där innan. Det var Gurra, var han galen? Nej, Gurra var inte galen, men han var ändå heter. Ja. Det small lite mer. Han och Svenius hade några sköna dueller. Och det är ju två spelare som... Härliga derbyspelare. Ja, men det är ju faktiskt. Det är ju två spelare som inte lägger nöj emellan. Men ja, det var en ganska rolig match att se ändå, för det var ju inte så uppställt. Det hände lite grejer hit och dit, och det var ganska hafsigt spel. Bra derbymatch. Jag svävar iväg, men tänkte ett 7:30 hos mig med Enis, Nordström, Gurra och Svenius. Svenius skulle ju vara bäst, tror jag. Skulle han? Ja, men det tror jag. Svenius känns som en... han känns lite som Micke. Det är sånt där man vill bo grann med när man blir äldre. Ja, det känns som man kan ju bra mat, vet du, och grill och bjuder på bra öl, tror jag. Det är ju ingen piston här han bjuder på. Nej. Eller vad? Har jag fel i den analysen, tycker du? Gud vad länge sedan jag har dragit piston här. Det var den nya burken kom och så häftig ut. Ja, det gjorde han. Då testar man en. Ja. Och sen aldrig mer. Sen spill man. Men, vi går ifrån öldrickning här då. Så... Det är en match kvar. Den kommer spelas ikväll. Ja. Vi lägger ut det här. Lillå och Nyfors. Finns det någon risk att... Lillån tappar poäng? Ja, men det gör det väl alltid. Nyfors är väl lurig. En bra första line. Mm. Lillån har folk borta, tror jag också. Aha. En del skador och sådär. Okej. Okay. Ja, men då finns det ju det. Och med tanke på att Lillån är ett lag som gillar att spela mycket offensiv hörn och runt kassen och grejer, så kan det ju åka på några kontringar. Det är ju lite lurigt. Men...
Det är klart att Lillån ska vinna. Jag gillar inte Nyfors. Även fast de har tagit jävligt klent med poäng. Så jag känner mig fan riktigt orolig redan nu för när vi ska möta dem nästa gång. Ja, men det, ja, exakt. Jag kommer inte ifrån det. Nej, men jag håller med dig lite grann. Peros tyckte jag var... Ja, jag tyckte inte att Peros var skitdålig när vi mötte dem. Även fast vi gör en dålig... Jag tycker vi gör en ganska generellt dålig insats där upp. Eller dit bort. Det är bärs. Men det är jag inte orolig över när det kommer hit igen på samma vis. Nej. Nyfors däremot, även fast vi vann med det mot 8-5, så känner man så här lite obehag och åkt dit. Och de ska vi dessutom möta borta. Ja, på en söndag va? Japp. Sint som fan. Ja, jajamän. Den är inte rolig. Ja, det man kan läsa av lite av tabellen är att Lesche slider lite nu. 3 poäng. Mm. 8 matcher. Ah, ja. Den blir jobbig. Ja, jag trodde väl kanske att de skulle ha några poäng till. Ja, det tror jag. Lite bättre utdelning på hemmaplan än att bara ha slagit Tillberga. Mm. För, ja, man har haft Köping hemma, man har haft Lillån hemma, man har haft Kumla hemma. Det är visserligen ganska bra lag. Men... Absolut, men nu har ju faktiskt... Nyfors hemma efter Skoghalsmatchen. Mm. De spelar imorgon för övrigt. Nästa omgång börjar redan imorgon. Den här omgången avslutas ju ikväll och sen börjar nästa omgång redan imorgon. Ja, jävlar. Var de i Skoghall. Nästa hemmamatch, de har en Nyfors och sen har de Per-Ols. Det är ju två ultraviktiga matcher i månadsskiftet sen. Ja. Något annat som är noterbart, om du kollar på tabellen, det är att i botten, de fem lagen som ligger sist nu, det är nykomlingarna och två av kvallagen från i fjol. Oh. Det är det enda kvallaget från i fjol som ligger med i på topp 4. Sen har ett lag i sig försvunnit. Och Kumla är kvar, ja, precis utanför. Men ändå noterbart att både Tillberg och Arvika sladdar. Ja. Ja, Tillberg, ja. Om jag ska vara helt jävla ärlig så har jag ju inte förväntat mig någon. Nej. Jag visste att det skulle kanske ligga där nere. Det var ju mest en mirakelvår på att det tog sig till playoff, men... Men apropå Nyfors-matchen där, Lillån, de får ju in Ekevall, gamla Örebro-spelaren. Marcus Persson var vi inne på, han lämnar ju. Lockerud-podden surrar lite om det, att det är lite... Det har väl varit lite gnabb och tråkigheter runt honom, så okay. Det var väl inte bara så att han valde att byta klubb. Han fick kicken alltså? Nej, jag vet faktiskt inte, men det var mycket sura minnen där tydligen. Okej. Okay. Han passar väl inte riktigt in där tydligen. Men han gjorde ganska mycket poäng va? Har han gjort det i år? Nej, men jag har ingen aning vad det har gått i år. Men i fjol gjorde han väl en hel del poäng. Spelat sig, alltså, utav det lilla man har hört nu efter han, så jag tror inte han har spelat så jävla mycket i år som jag hade trott från början. Okay. Men de får in Ekevall istället. Han spelade väl Örebro förut och var skadad. Okay. Den tror jag att de har ganska höga förväntningar på. Och det är en forward center bak? Ja, det är en forward. Okej. Okay. Ja, det är jag bodde ju inte hemma då när han spelade i Örebro sist, så jag har inte sett han speciellt mycket alls. Du bodde inte i Örebro sist du spelade, eller vadå? Jag har aldrig bott i Örebro. Örebro län, men ja. Men det vill du inte göra. Det känns inte viktigt överhuvudtaget. Ja, okej. Ja, men det är ju en bra förstärkning. Det är klart det. Men frågan om han är tillbaka till den matchen då, utifrån att de hade en del folk borta, eller om han kommer på sikt. Ja. Vad tänkte jag på? Ska vi lämna våran serie eller? Ja. Jag har gått igenom, det var några derby, det är några matcher till helgen. Vi kan kasta ur oss vilka övriga matcher som är till helgen då, i och med att vi kommer till podda någonting innan dem. Nej. Förutom att Lesjö tar emot Skoghall i morgonkväll, så är det faktiskt en match till, Sura Tillberga. Lördagen, Köping Kumla. Där kan ju Köping säkert ställa till lite för Kumla, som har parkerat på en rätt stabil topplacering. Kan det ju. Lockerud Hagfors, lördag. Vi hinner nätt och jämnt hem till fotbollen. Ja, perfekt. Ben, som gör våra matlådor, ska operera sig idag. Nej! Jo. Hur löser vi det här? Ja, vi får nog se till att vi beställer matlådor någonstans ifrån i Mariestad till hemvägen, så att det går fort som fan att komma hem. Jaha, du tänker på... Det får jag kolla på. Du tänker på hemvägen alltså? Jag tänker på ditvägen. Ja, men ditvägen är fixat. Han sa det, jag ska operera mig på torsdag, så jag kan bara fixa en matlåda per person. Okej. Okay. Ja, bra. Snyggt. Ben ställer alltid upp. Det blir en rolig match i alla fall på lördag. Ja, det alltså, lockar du in. Nyfors Per-Ols. Ja.
också viktig match för dem såklart. Oh ja. Och Arvika Lillå, nu är Arvika studsat tillbaka lite grann, då får man en ganska tuff uppgift sen. Ja, superviktig match för Arvika. Mot ett nu ska vi se, mot ett Lillå som vi spelar ikväll som bara har två dagar vila. Det är väl de matcherna. Ja, det är intressant en gång. Ska vi avsluta någonting där med Division 1 om vad tänker du övrigt om lördagsmatchen? Lockar du? Carl Pontén, David Karlsson, Micke Fredriksson, Simon Larsson, Tim Edström. Fyra stycken. Jag tänker fyra tunnlar och en jävligt sjuk målgest. En 2 plus 10 och en vansinnig tränare. Ja, tänker jag. Eller två kanske till och med. Ja, två kanske. Ja. Det är ju faktiskt, det är lite uppseendeväckande. Det är ju fyra stycken spelare i motståndarlaget som har gått på Hagfors innebandy gymnasium. Mm. Ja, det är, men, alltså, det är jävligt kul varje gång man möter folk man känner, tycker jag. Det är ju alltid lite speciellt. Klarar du att hålla fokus då? Ja, men det tycker jag. Det har jag inga problem med. Det är ju inte så att jag är som... jag säger... Jag kan inte ens gå. Ta det efteråt. Ja, jag tar det sen. Nej, men det är klart jag gör det. Ja, fan, det är ju 3 poäng som är viktigt. Jag är ju en seriös idrottsman. Det vet jag allihop. Det vet alla som har haft med det att göra. Ja, exakt. Nej, men om vi lämnar våran Division 1-serie och tittar lite grann på övrig innebandy. Någonting jag tycker man ska nämna är att den bomben du släppte förra veckan, Mackan. Det var en bomb. Det var ingen bomb. Det var en bomb. Det har vi lite förklarat. Oh! Det var ute på Arvikas hemsida innan vi spelade in podden. Men jag hade ju inte sett det. Vi bombade dessutom förra veckan på... filmen. På filmen som Eni sa att Lillon hade lagt ut på sin... Ja, det var ju inte Lillon som hade lagt ut den. Det var Jaska själv som hade lagt ut. Förlåt Lillon, vi ber om ursäkt för Enis. Och cred till Jaska som har otroligt här. Ja, men då får man ändå lov att säga cred. Nej, vi ber om ursäkt för det. Men ska vi gå vidare? Perry och Anton ska vara tillbaka i spel för Karlstad. Mm. Och vad jag har hört så Anton rockt in med Colin Vrede då. Det blir så. Ja, även fast Stegryd har varit där och faktiskt levererar jävligt bra. Mm. Så vill jag ändå ha Anton där då, som en slitvarg och som gräver fram böller till The Collings. Men det räknar jag med att Tove Vård har ruskigt bra koll på hur han vill ha det. Ja, men det tror jag. Så är inte orolig överhuvudtaget. Linköping nästa match. Mm. Tufft. Ja, där är jag absolut. Prat med lite spelare med dem igår. Det sa väl att, jag nämnde det, att det är en jävla tuff match det här jag liksom. Ja, men det tyckte ändå det har bra känsla mot Linköping. Det är ju inte förlor mot den borta på två de säsonger. Också. Ja, det hade de på försäsongen i år och i fjol var jag fattar. Men det är inte förloren innan match mot den borta. Mm. Så det är en bra känsla, sa det. Men det är ju Linköping ett jävligt lag som spelar tufft och fult och jobbigt att möta. Känns det som. Jag har inte mött den då. Det skulle jag sitta och säga här och tro att... Trots att jag är seriös i det. Trots att jag är det. Men det känns som ett jävla tungt lag om jag tänker på. Ja, men maskin. Så var det åtminstone i fjol. De känns lite mer porösa i år kanske. Lite tunnare. Kanske. Men det ligger på en femplats. Mm. Filippa Rosendahl måste vi nämna. Ja, det måste vi ju. Klar för HF. Och det här har vi ju visst jättelänge. Ja. Vi har ju inte fått släppt det. Och du vill inte vilja berätta något, nej. Nej. Hur viktig och varför? Nej, men... Ska man sitta och motivera det? Ja, men det var fan, de kommer ju få in så att en T5 kan ju mål på en. Mm. Det är ju inte haft det förut. De har ju inte ens spelat på 3-5. De har ju inte spelat på 3-kedjor speciellt mycket. Nu kommer de kunna göra det. Ja, jo, det är jag. Men nu har de 2 som skulle kunna göra några poäng överhuvudtaget. Mm. Liksom. Känns det mer som förut har det varit 2 spelare. Nu kommer det ju helt plötsligt få 2 femmor som kan gå in och göra mycket poäng. Och en trade 5 som kan kanske liksom fokusera mer på att inte släppa till så mycket bakåt. Då. Mm. Finns väl inget bättre nyförvärv i hela länet för HF just nu? Nej, det tror jag inte. Nej, spelarna i sig är ju det absolut bästa de skulle kunna få in. Ja. Men, så är det definitivt. Möjligtvis man bortser från de här gamla Hagfors-bekantingarna, men de är ju inte i länet. Nej, det är just det jag tänker. De är inte i närheten här.
Men baksmällan då, om det är så att hon spelar januari ut nu, så sticker hon igen och gör något annat. Ja, den är ju inte så. Hon har bara kontrakt över januari. Ja, det har väl även Ida va? Mycket möjligt. Vad jag förstod som. Och det är ju lite lurigt då. Det, får det är ju ingen garanti att de är kvar hela säsongen. Nej, nu tror jag ju inte att Ida då kanske går tillbaka till Karlstad eller? Nej, jag har inte. Det ska jag faktiskt inte uttala. Varvar ner lite grann och kanske hittar lite glädje och blir sugen på SSL igen och kör. Men det känns som att Ida, hon var ju där uppe, eller hon var nere i Karlstad uppe på nivån och testa. Och om hon inte trivdes eller om det inte funkar bra, jag vet inte, jag känner inte henne. Men hon är liksom tillbaks i Division 1 igen och tillbaks relativt nära Munkfors. Mm. Medan Filippa nu pendlar upp några veckor och känner sig för. Men det känns ju inte helt säkert att hon stannar resten av säsongen. Nej, det gör det ju absolut inte. Så det gäller ju någonstans att man är smarta som... Lite som Bofors var smarta med Mojo. Hur då? Och sätter ni en tredje femma och låter ni bra från sig men inte liksom ruckar. Men har man råd med det? Har man råd med det? Nej, det har man inte. Nej, go for it, för fan. Kräm ur allt. Frågan, vad stora faror finns det? Nej, kräm ur allt som finns. Skulle oss sticka i januari, fine. Ja, då kanske jag känner ihop något med kampanjen så det klarar sig ändå. Är det så att du är kvar, fine. Bra, kör. Nej, jag kan faktiskt hålla med dig. Det känns som att det finns otroligt mycket mer att hämta i att köra henne så mycket som möjligt och använda så absolut mycket det bara går i alla spelformer. Och ge en skitstor roll. Och då kanske du tycker att det är ännu roligare att vara kvar då? Ja, eventuellt. Visserligen har en jävla stor roll i Karlstad också, det ska man väl inte. Men jag tror att fördelarna är ganska små med att hålla resten av spelarna intakta och sådär i formationer. Jag är faktiskt helt på din linje. Det känns som att nu ska de ta den här chansen och göra absolut bästa av det. Kul att du håller med mig. HIF, var det för matcher? Sällan du gör det faktiskt, men det stuper till. Ja, nej, jag ser oftast inte att det finns någon speciellt stor anledning att hålla med. HIF var i Köping då nästa, va? Ja, söndag. De är sexa och tre poäng framför. Inte för att söndag, men om jag har koll på min statistik så var det nog fan hur mycket säsonger sedan som helst som HIF tog ens poäng mot Köping borta. Är det så? Jag tror det är jättedålig statistik mot det borta. Köping Dam är ett väldigt bra hemmalag. Sticka ut haka och säger som den expert jag ändå ser mig själv vara. Jag sa inte att någon annan gjort det. Nej. Om du ska studsa lite fram och tillbaka från vår systerförening till vår förening, så har vi faktiskt i helgen som var, så har vi spelat USM. Ja, det har ni ju. Och det har vi inte lyft i podden än så länge. Nej, det har vi inte. Du var där och kollade, va? Ja, och du tränade. Ja, jag coachade. Och först får vi passa på att gratulera Skoghall. Ja. Ett Skoghall som jag tror kommer kunna gå riktigt långt i USM. Som var tvåa i fjol i Newbody. Något som sånt, är motsvarande då. Precis, till USM nu. Som var förväntade att vinna det här ganska plättlätt. Ja. Och som är förväntade att gå långt nu också. Vilket jag också tror. Ja, men absolut, det är jättebra. Men det var tajt, det var ruskigt tajt. Ett mål. Klarar sig Skoghall vidare på. Och Hibs var ju så nära. Ja, det var en trelagsgrupp. Så vi mötte Karlstad i första matchen. Mm. Och vann med uddamålet. Sen slog Karlstad Skoghall med uddamålet i andra matchen. Mm. Och sen förlorade vi med två mål mot Skoghall i sista matchen. Mm. Så Skoghall gick vidare på bäst målskillnad. Hade vi gjort ett mål i 6 mot 5 på slutet, så hade vi gått vidare på flest antal gjorda mål. Ja. Så pass tight var det. Med det sagt så tycker jag att Skoghall var värdiga vinnare. Det är klart vi också kan känna, säkert Karlstad, med att vi gjorde en så pass ett bra kval så vi borde fått spela vidare. Och det kan man tycka, men någonstans så, nu var det en så pass tuff grupp vi var lottade i. Mm. Och det är bara ett lag som går vidare. Man kan inte säga att vi någonstans var bättre än Skoghall. Nej, det kan man ju faktiskt inte göra. Alltså, man satt vi på läktaren och kom. Den nivån de spelar på. Ni spelar ut jättebra försvarsspel. Ni, ja men, spelare som skulle, ja men, all spelare tog sin uppgift på väldigt stort allvar. Och det var jävligt roligt att se, för jag var lite orolig efter träningsmatchen, så kändes det ändå som att, ja men, man kanske inte riktigt har, grabbarna har kanske inte riktigt anammat det här med Hibs-modellen och det med att jobba hårt och täcka mycket skott och hur vi vill kontra och vad vi vill göra när vi möter lag som är bollskickligare än vad vi är. För så är det nu. Ja. De här matcherna skulle inte vi ha speciellt mycket boll. Den delen av spelet får vi träna på längre fram sen när vi kommer in i
och bli JAS spelare med de här gubbarna. Men just nu så handlar det väldigt mycket om att vi mötte två riktigt bra lag med riktigt duktiga offensiva spelare. Då handlar det om att göra jobbet defensivt. Och vi hade en träningsmatch där. Det kändes inte riktigt som att det satt, men jävlar vad skott vi täckte nu. Och det var bra kontringar. Och man kan ju tycka vad man vill om att vi försvarar så mycket, men vi gör trots allt flest mål i kvalet. Ja. Nu i USM-gruppen. Det gör det. Så är det jag skitnummer med. Både det här hårda jobbet i försvaret och den offensiva utväxlingen var skitbra. Ja, men sen så får man ju ändå tänka att ja, men det är väl klart att Skoa kan säga, ja, men det är klart att det var värd vinnare och så grejer, men det har haft, ja, det har haft det här laget, det här 99 laget sen det var kanske 5-6 år. Ja, exakt. Och kört väldigt hårt just med det här grabbarna. I alla år. Det, det här är ju ett nykomponerat lag som har, vad för mycket månader har det haft på sig, 2. Ja, något sånt. I stort sett. Så nej, det är ju både, det är både logiskt och rättvist att Skoghall var det bästa laget och gick vidare från kvalet. Men det växte ändå fram ett par nya grabbar i mina ögon som riktiga liksom ledargestalter. Och, nej, man såg mycket bra karaktär. En sån som Ludde till exempel. Ja, absolut. Ludvig Sten och Håkon visar. Och som min favorit Stian, ja. Ja, visar att de är värda de här... vad nu är det? Värmlandslagsplatserna. Ja, för där har vi 5 gubbar med. Ja, precis. Och samma sak Råd och Marcus Nilsson tillsammans med flera. Men de 5 killarna nu fick ju spela mot sin blivande Värmlandslagstränare. Mm. Johan Rosén var med i båset. Så att, ja, just det, han var riktigt bitter efteråt för att det inte blev en podd. Det blir ingen podd. Det ligger inte bra till längre, Mackan, för att missa podden. Jo, men jag åkte lunch med en direkt efter. Ja, det så jag räddade upp äktenskapet. Ja. Om man säger för de vill väl ändå liksom visa upp sig och spela bra så att de får en så bra upplevelse som möjligt i SM sen med förtroende och allt vad det innebär. Jag gillar Råds inställning hela tiden när han driver på kanten och går rakt mot mål. Varje gång. Och han håller ju faktiskt på och gör så att HIFS går vidare på grund av det igen till slutet. Mm. Han har ju så pass bra handledskott, Råd, så att han behöver ju inte krångla en massa. Nej. Han behöver ju inte båga in varenda jävla gång och liksom komma runt över på andra sidan. Och han är så pass stark så att han blir inte omkulltryckt om han bryter in rakt. Nej, han är... Han gör helt rätt, och framförallt när vi spelar den typen av spel så att han kan gå med fart och rakt mot kassen så gör han det otroligt bra. Håkon som står upp och spelar center med väldigt lite tid som center i benen sista veckorna här. Ja, det var väl backar och allt det egentligen. Ja. Både Ludde och Håkon kan ju spela center sen förut, och det tycker jag Håkon gör skitbra. Vi valde lite grann beroende på, eller vi valde lite grann mellan Ludde som mer, ska säga, ner med huvudet, köra, jobba på stenhårt tvåvägscenter, och Håkon som är lite mer kreativ offensivt och kanske inte smäller på lika mycket defensivt. Mm. Så det, jag tycker det visade sig vara bra val. Ja. Och de gjorde ett jävligt bra från allihop. Ja, det ska ni ta med. Absolut. För att vara kvar i klubben då. Killers U-lag har ju spel. Mm. Spel i helgen, alltså, fick stryk av Karlstad IBF Bredd. Gamla ände, va? Ja, det är det. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga om den matchen. Det är väl ett rätt bra lag det, va? Det var ganska många gamla. Ja, framförallt så såg jag väl att, om inte jag minns helt fel nu, vad gjorde han ett par mål? Björn Adolfsson var väl med? Ja, det var. Så det var väl säkert en härlig blandning? Ja, men det var det nog säkert. Vi har väl med några JAS-spelare där, Isak Westman, Elias Söderqvist, Filip Nilsson. Mm. Och jag försökte på Kyrs gjorde de en ganska bra match ändå i laget. Ja. Så det är nog ingenting att oroa sig för. Och de ligger väl med där i liksom nedre mitten av tabellen som de ska göra nu. Och sen efter jul så räknar vi med att de är ett halvår äldre och bättre. Så det. Men vi har ju faktiskt tal på en del bra matcher och såna grejer. Vi har ju inte spelat in en podd sen vi spelade JAS-match sist. Har du gjort det? Nej, vi spelade ju JAS-matchen i fredags. Ja, men det stämmer ju. Arboga borta. Jag var för en gångs skull inte med. Du var inte med. Hur gick det? Herregud, vilken bra match vi. Nej, jag tänker för dig. Ja, för gick det för dig att stå ensam med bossen? Ja, men du vet, jag var lut med tillbaka. Och såg och gav upp ungefär. Nej, jäklar, alltså det var inte direkt så. Du behövdes inte, om man säger så. För att jag behövde inte göra något jag heller. Det var bara att stå och njuta. Säg, fortsätt som ni gör, det ser bra ut. det var liksom, nej, det var helt fantastiskt spel. Vi höll i andra perioden, tror jag, vi höll i ballen lätt i 18:30. av 20 minuter. Vi hotar, vi rullar runt, vi tar skott. Vi spelar sjukt bra ju. Och det här är ändå ett lag som Arboga
som har spelat tight mot både Lillån och Karlstad. Mm. Så det kändes faktiskt jävligt gött att, ja, för både Pöjker och AS leder att vi har ju en jäkla bra nivå när vi väl kommer upp. Och vi har faktiskt inte gjort en riktigt bra JAS-match än i år. Och nu kom det faktiskt en sån här, man kände att ja, fan, det här är bra. Bra hela matchen. Ja, men exakt. För då har jag alltid funnits med dippar där. Och 7 mål i 5 mot 5. Mm. 5 raka mål. Oh, ja. 2 dödade boxplay. Mm. Nej, men ser ut som att mycket som var bra. Ja, det var det. Och när man skulle luft fram, nu är ju Filip Nilsson. Ja, 3 mål. Ja. 3 mål, han gör väl något assist och tror jag. Vi har ju flyttat ut honom på högerkanten nu. Det känns som att han kan vara på väg att få... Han hit sin rätt, det, ja, kan man ju lugnt säga. Det blev en lite bättre rollfördelning i hela femma. Mm. Det kändes lite bättre för all spelare. Och Filip kom ju verkligen rätt där, med sitt. Han har ju ett makalöst bra dragskott. Och... Samtidigt som Eddie mår bra och kom han in lite längre ner i banan och var mer delaktig med Bog. Ja, men det tror jag. Nu var ju inte Eddie med då. Han var sjuk. Så Berra gick in där. Och gjordes väldigt bra han också. Men där har vi ju Eddie annars. Och det tror jag kommer funka jättebra. Så nej, man cred till verkligen till Filip Nilsson. Jävla kul för den femman också att de fick då lossna någon som har sletit på jävligt hårt och verkligen lagt ner sig i vad de vill göra med boll offensivt. Absolut. Det är riktigt kul. Nej, så det jag vill säga är att du kickar dig för jag slagar. Liksom det. Ja. Nu kör jag. Kör du, Macka, det är lugnt. Nästa match med U-lag, eller med JAS-laget, det dröjer fan ett tag, för det är inte förrän i slutet på november nu. 29, tror jag. Karlstad hemma. Mot Karlstad, ja. Ryckig JAS-serie i år. Ja, väldigt. Känns som att fan, vi kommer aldrig riktigt in i. Nej, faktiskt. Det är lite lurigt det här med dubbelmöta och att lag drog sig ur och... Ja, det är som det är i alla fall. Det flyter på. Som det gör för flest tipslag. Eller? Ja, så är det. Övrigt då, Division 2, var de spelar tror jag. Jag vet ju att det var ju derby i mina hemtrakter. Karlskoga i Degerfors. Ja, den matchen sög, eller? Jag hörde att det var en riktigt jävla dålig match. Och det, ja, fan, det gör lite ont. Man vill ju att det ska vara känslor, att det ska vara liksom att det ska... Ja, men som det var i fjol. Fan, ena matchen där i Karlskoga, då blir det 6-0 och sen 6-6 och... Första i Karlskoga då, så var det jävligt tajt. Degerfors ledde väl en sväng och det var liksom mycket mål och jävligt nervigt. Andra matchen leder ju Degerfors med 7-0. Ja, just det, så. Och tappar till 7-6 och håller liksom nätt och jämnt undan. Nu känns det som att ingen man har pratat med har tyckt att det var en liksom het eller tajt eller bra match, utan det var... Vad heter bror din? Fredrik Andersson. Ja, han har gjort assist alltså. Snyggt. Alltid något. Men han åker ur ändå. Ja, det gör han nog. Men ett år för sent. Vad då är det här en match som har det bra? Alltså trupper generellt. Degerfors vet jag väl inte har en så jävla bra. Men Karlskoga har man ju ändå hört lite grann i år att de är värva en del av, ja. Men jag ställer mig frågan lite grann. Okej, vad vill de som är med då? Hur många ambitiösa spelare finns det i Karlskoga och Degerfors? Ja, det vet inte jag. Det går ju att räkna lätt på en hand. Ja. Åtminstone av de som är etablerade. Och det är ju jävligt synd. För en sån som Marcus Olsson till exempel, center i Karlskoga. Mm. Han skulle ju kunna bli skitduktig. Jag drar till med klyschan. Han skulle kunna bli hur bra som helst. Ja. Nej, men han är inte intresserad. Han var ju överlägset bäst på plan tydligen nu sist. Och den enda som verkligen försöker spela kreativt. Sen är det ju alldeles för mycket liksom, dumpa hörna ner och gröta. Och som gräv fram bollen. Ja, men sån match kan ju också bli rolig. Ja, men det blev den ju inte heller. För det var ju inget grinigt. Det var ju inget tajt. Det smällde ju inte på ordentligt. Men det tog ju en del på Twitter innan. Om man trodde ju att det var någonting. Ja, men någonting då blev jag ännu mer besviken. Ja, jo, men alltså. Men Tim Strömgren, han åkte ju ner och såg matchen. Han åkte ju hem efter 2 perioder. Aha, så pass. Ja, det är klart. Men jag menar, det är ändå ett par spelare som har varit i bägge klubbar. Och det kanske... Ja, men vadå, är det så att det inte spelar så stor roll för dem? Ja, det kanske är negativt då, men sen har de i något fall där det var någon nu som skulle byta klubb under säsongen. Nu Robin Sjöström skulle byta under säsongen. Han har redan bytt fram och tillbaka typ 2 gånger sista året. Okej. Okay. Så han låste dem nu fram till sista december, sista januari. Aha. Han släpper inte Degerfors nu. Okej. Okay. Så man hade ju trott på förhand att det skulle bli lite hett. Ja, men det blir det inte.
Nej, det är synd. Det var tråkigt. Jävligt synd. Vad har det spelats för andra matcher i tvåan då? Har det varit Edeberg någonting? Har ju spelat av våran lillebror. Om man får säga så. Det fick stryk mot Hultsberg, Björkås borta, stryk med 11-4. Det var väl inte så konstigt. Hultsberg var rätt bra. Stabilt 4-1. Skatcher åker faktiskt och slår Åmål med 3 mål. Mm, det är starkt ändå. Det är inte bara det heller. Nej, det ska gudarna veta att Åmål borta är fan ingen rolig match. Vår favorit Andreas Jonsson. 1-0 efter 12 sekunder. Ja, kul för han. Jag var väl där skogen, eller Skatcher vakna kanske. Ja. Nej, men, mycket utvisningar i matchen som vanligt. Alltså riktigt mycket utvisningar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 utvisningar. Ja. Härligt. Det smäller i Åmål. Det kommer ju bli en kamp det här med Lagias och Skatcher. Det ser man ju rätt tydligt. Frågan är vad mycket söndagsmatcher Skatcher har. Ja, det är det som kommer av. Ja, men det är väl det. Eller vad tror du? Har jag helt fel? Nej, det är mycket möjligt att det är att det kan hänga lite grann på vilken. Fan, du håller med mig igen. Nej, men vad fan? Vilken då? Det är ju klart att Skatcher är mer lirarnas lag än vad GS är. Ja. Ja, men sorry. Och med lirare så menar jag inte nödvändigtvis på banan. Nej. Nej, exakt. Nej, men vad fan, Division 2. Vi måste åka ner och se en match. Ja, det skulle vara kul att se ruskigt mycket Division 2 ibland. Ja, vi saknar den här säsongen. Men det blir inte så. Och ja, men det var väl i stort sett det man har i värmländsk innebandy. Det rullar på. Man är inne i det här stadiet där man... Det händer inte så mycket nytt. Man spelar matcher, man tränar som vanligt. Det bara flyter på. Jag vet inte, det är inte så mycket att tala om. Ja, men det är slentrian just nu. Snart kommer lite VM-uppehåll och sådär i december. Då kan man börja göra lite utvärderingar och säga att okej, de här kommer inte nå kval, eller de här kommer vara indragna i bottenstriden. Nu spelar en tredjedel lite drygt. Ja. Och det är klart, man kan väl utläsa lite grann, men inte mycket som helst. Och det har inte börjat gjorts något speciellt mycket övergångar heller. De här klubbarna som är Ingemansland har inte börjat släppt spelare till klubbar som verkligen måste värva för att hänga kvar och sådär. Så att det... Nej, men det rullar på som du säger. Det är lite tråkigt när det bara rullar på, men det är ändå gött. Du! Killers podd, har du lyssnat på den? Nej. Nej, absolut inte. För jag kom på nu att jag inte hunnit gjort det. Eller hunnit, det har inte blivit bra. Nu ska vi inte lyssna på den. Inte? Nej, det tycker jag inte att du ska. Ja, just det, du skulle införa sanktioner. Ja, jag har redan gjort det. Nej, men Johan Rosén har lyssnat på. Mm-hmm. Och han var inte nöjd. Ja, men jag kan tänka mig att den är för PK för Rosén. Tror du? Ja, men jag kan tänka mig att Rosén vill ha mer flärd, mer utstickande åsikter. Vi måste ju åka och göra en podd med en snart. Han blir ju helt förtvivlad när vi sa nej då i lördags. Men vi örker inte, jag hade inte ätit på hela dagen. Du var helt slut att den där matchen. Du skulle ha sett, han var som en liten bebis. Det var liksom, världen dog för en i öga. Men det, ja, nej, vi måste fixa det i alla fall. Får göra. Har du någon veckans Pontusson? Ja, då. Du har det? Får tala om bebisar. I derbyt i tisdags. Nej, det är ingen. Jag måste hinta så där nu, det är ingen liksom farligt så. Nej, det är ingen fara, jag kan fortfarande klippa om det. Ja, exakt. Nej, men i andra perioden när Enis kommer in efter han har gjort en byt. Jag vet inte vad det var, men det var en situation i det hörn där han istället, när Lars först får ett frislag, istället för att gå, kliva in och ta markering i mitten, så står han kvar ute i hörnet och sätter på domarna eller något sånt där. Ja, jag vet inte. Och så kommer han in i båset och så säger du någonting till en. Och sen säger han tillbaka, och sen så sätter han sig ner bakom som en liten bebis så. Jag gör alltid fel, ja. Ja. Det var kul. Det var en rolig reaktion av Enis. Liksom, han blir liksom inte arg. Han blir väldigt såhär, han blir förtvivlad och butter blir han. Förtvivlad och butter. Jag gör alltid fel, ja. Sur och grinig. Nej, inte förbannad, han blev sur och grinig. Ja. Det är sällan en man riktig ser... martyr, han tyckte riktigt synd om sig själv. Men det är sällan man ser Enis på det viset. Han brukar ju annars bli han arg. Han kokar ju. Ja, exakt. Att han skriker tillbaka eller något sånt där. Men nej, det var inte kul att se, tyckte jag. Inga grejer i övrigt. Annars, det var en lugn match. Det var någon som har blivit för gammal. Fick höra det.
Var det Jenny som tog hem honom också? Ja, jo, säkert. Det gjorde jag. Ja, jag stod och chatt lite med henne i slutet, men det var ingen fara. Ja, det blir nog bra. Det tror jag. Vi klappar väl ihop där. Vi har inte så mycket mer matnyttigt och vettigt att säga. Nej, då är det lika bra att stänga. Dags för gäst nästa vecka kanske? Ja, det tycker jag absolut. Det är gött att ha någon som man kan sitta och tugg dit med bredvid, om man säger så. Som kommer in med lite instick. Ja, precis. Nya inputs är alltid bra. Ja. Oavsett vad det är för klappträ som... Som sitter där. Nej då. Vi stänger med där. Vi ska ner på träning nu och titta på lite film. Ja, vad är klockan? Hon är 5:30. Hon är 5:30? Jävlar, då måste vi dra. Ja, då måste vi. Vi... Säg tack för idag helt enkelt. Ja. Inga konstigheter, vi låter ingen rulla. Åh vad roligt, hörde du Enis förra veckan? Vad tänker du på? Att han säger det sista ordet? Nej, när jag säger att hör, ingen rullar eller någonting. Och han säger, vadå, jag hör inget. Vadå, jag hör ingenting. Han fattar ingenting. Jag vet inte om han trodde att ingen går live här. Ja, jag vet inte vad han tror det. Men så jävla hyper advanced är det inte. Nej, vi låter ingen rulla. Vi säger tack för den här veckan. Ni har hört Hibspodden avsnitt 63, va? Oh. Med mig Niklas Andersson. Och mig Marcus Karlsson. Ha det gött. Hej.